En explosion ska ha inträffat i den polska staden Chebodow, bara ett par kilometer från den ukrainska gränsen. Två personer uppges ha dött i samband med explosionen. Och enligt en amerikansk underrättelsekälla ska det röra sig om ryska robotar som ska ha slagit ner i NATO-landet Polen, rapporterar nyhetsbyrån AP. Välkommen till SVT Nyheter. Ja, polska regeringen har inte bekräftat uppgifterna, men enligt nyhetsbyrån AP har premiärminister Mateusz Morawiecki blixtkallat till ett krismöte. Och vi ska ta och lyssna till att börja med ett uttalande då från Pentagon. First, let me go ahead and highlight up front that we are aware of the press reports alleging that two Russian missiles have struck a location inside Poland near the Ukraine border. I can tell you that we don't have any information at this time to corroborate those reports and are looking into this further. And so when we do have an update to provide, we'll be sure to do so. Och nu så har vi med oss Bert Sundström som är vår Ryssland-korrespondent och Stefan Åsberg som är vår USA-korrespondent. Bert, om vi börjar hos dig, du befinner dig på plats i Moskva. Berätta, har det kommit några reaktioner därifrån? I alla fall inte officiella eller på rysk statlig tv. Det här är ju ganska färska nyheter. Jag hann se lite grann av nyhetssändningen på det som heter Första kanalen, den största och viktigaste här i Ryssland. Och där sa man i den sändningen ingenting. Och jag skulle tro att det dröjer nog lite innan det kommer information här om det här då. Det brukar ta lite tid, men att någonting har hänt, det tror jag vi kan utgå från stämmer. Det finns flera uppgifter från olika håll om att det ska vara två ryska robotar som har slagit ner, och vad jag förstår så finns räddningstjänsten då, den polska, på plats och bekräftar att det har varit explosioner och att två personer är döda. Så att det här är någonting som har hänt, det verkar helt säkert. Sen så får vi nog avvakta lite innan vi vet mer vad exakt som har hänt. Tack så mycket, Bert. Vi tar oss till Stefan Åsberg i USA. Du befinner dig utanför Orlando. Stefan, har det kommit några fler reaktioner från den amerikanska sidan? Nej, det är mycket försiktiga kommentarer från de amerikanska myndigheterna. Som ni hörde, det pågick precis en presskonferens i Pentagon, försvarssekretariatet Pentagon, när de här uppgifterna kom. Och man parerade i den här frågan och sa att man ska undersöka ärendet och att man behöver fler uppgifter. Men det cirkulerar ju information här i USA om att amerikansk underrättelsetjänst bekräftar för AP att det rör sig om två ryska raketer. Och om det skulle vara så, Polen som är ett NATO-land, vad innebär detta? Ja, det är tidigt att säga, precis som Bert Sundström menar, men det är absolut en väldigt otäck och farlig situation. Hela NATO bygger ju kring artikel 5, en attack på en av oss, en attack på alla. Sen är det ju två huvudfrågor vi måste ha svar på här. Handlar det om ryska raketer? Vi måste få den frågan bekräftad. Och var det avsiktligt som man riktade de här raketerna mot Pols territorium? Alltså en attack som då ska ha explosion ska ha inträffat i Polen, i staden Chebodow som är ett par kilometer från den ukrainska gränsen. Vi tar oss tillbaka till Moskva, till Bert Sundström som finns på plats där. Bert, det har ju bekräftats uppgifter om robotattacker som har inträffat i Ukraina idag. Har man kommenterat dem och hur har man gjort det i rysk media? Mycket lite. Jag har inte sett egentligen någonting om det. Men uppgifterna kommer ju då från Ukraina och vad jag förstår bekräftas av andra källor då i väst. Och enligt de källorna så är det här idag då det som har inträffat det kraftigaste bombardemanget mot Ukraina på mycket, mycket länge, uppemot 100
ryska raketer har skickats iväg mot i stort sett hela Ukraina från Lviv i väst, som ju då är den stad som ligger närmast de här raketnedslagen då i Polen. Längst i väst alltså Lviv i söder, Kryvyj Rih, som ligger ganska nära Cherson, där ju nu ryska trupper har dragit sig tillbaka, och ända längst upp i nordost och i Charkiv. Så det här verkar vara ett oerhört massivt angrepp mot Ukraina, och enligt Ukrainas regering så handlar det om attacker som det har varit de senaste veckorna och månaderna mot infrastruktur, alltså elförsörjning, vattenförsörjning och sånt. Så att det är ren terrorbombning mot ryska, det ukrainska samhället från den ryska sidan. Du som befinner dig i Moskva, stämningen och känslan i Ryssland just nu, hur är den? Hur skulle du beskriva den, Bert? Ja, men man håller på att försöka hantera det här som då har hänt i Cherson, eller det som hände då i slutet på förra veckan, att de ryska styrkorna har genomfört en närmast total då reträtt ifrån själva staden Cherson, som ligger på den nordvästra sidan av den stora floden Dnepr, och att de har dragit sig tillbaka då till den andra sidan floden för att kunna bättre försvara sig där. Så att det här är ju då ett militärt nederlag som är oerhört förödmjukande för Ryssland och Kreml, men det är inte riktigt det man talar om eller säger, utan väldigt många människor i Ryssland verkar tro på den officiella ryska bilden, som är den då att de ryska styrkorna har omgrupperat för att kunna samla kraft och så småningom då gå till förnyat angrepp och försöka ta tillbaka de områden man nu har förlorat och fortsätta och kanske utöka kriget längs hela den fronten av de här områdena då som Ryssland nu påstår sig ha annekterat. Luhansk längst i norr, Donetsk, Zaporizhia där det här stora kärnkraftverket ligger, och då Cherson. Folk försöker på något sätt smälta det som pågår, och ganska många tror jag faktiskt, trots den då lite hurtfriska ryska propagandan, ändå känner att de läser mellan raderna och ser att det här går just nu väldigt dåligt. Tack så mycket, Bert. Plats i Moskva, vi återkommer till dig strax. Nu tar vi oss tillbaka till USA och Stefan Åsberg som finns på plats där. Stefan, hur skulle du säga att man märker av kriget i Ukraina i USA? Vi är ju långt ifrån Europa och från Ukraina, men det är en stor fråga här, så en av de få frågor som politiskt har enat republikaner och demokrater så här långt i stödet för Ukraina. Det intressanta nu det är också att president Biden tillsammans med de flesta av världens ledare befinner sig på Bali på G20-mötet, och vi kan förvänta oss att intensiva samtal redan pågår där. President Putin är ju inte på plats, utan utrikesminister Lavrov har ju tagit hans plats. Det blir intressant att se vad som kommer fram under de närmaste timmarna, och det man minns mest från den här konflikten nästan, det är ju ett uttalande från president Biden där han gång på gång har sagt att vi kommer att försvara varje tum av NATOs territorium. Och det uttalandet ska vi bära med oss i den här stunden nu, även om vi inte vet någonting om vad som föregick den här granatattacken och om det verkligen är ryska raketer som landade på Polens territorium. Mm. Har du fått några indikationer på vad mötet kan handla om, hur man talar vid just nu på Bali där Biden också är och Rysslands utrikesminister? Nej, men det här är naturligtvis en fråga som omedelbart öppnar alla kommunikationskanaler mellan Ryssland, USA, Ukraina, Polen. Det är en spänd situation, och omvärlden utreder just nu vad som har hänt, och de material som finns kvar på nedslagsplatsen utreds redan nu, har jag förstått, och vi kommer väldigt snart få reda på vilken nation som de här raketerna tillhör, om det är ryska raketer, och det är ju en avgörande fråga. Men sen handlar det om det här var en avsiktlig attack eller om det handlar om ett misstag, eftersom den här platsen ligger bara mil ifrån gränsen. Mm. Och detta är ju information som rapporteras från nyhetsbyrån AP, och det är en amerikansk underrättelsekälla
som ska ha sagt att Ryssland ligger bakom explosionen i Polen. Stefan, vad har du fått för information om det? Nej, men det är den uppgiften som många här i USA bygger sina rapporter på nu. En källa som har pratat med AP som uppger att det är ryska robotar, men det kommer ta längre tid innan Pentagon och de amerikanska myndigheterna bekräftar om man är verkligen 100% säker på att det här var ryska raketer. Det är en stor och viktig fråga, informationen får inte bli fel och vi kan förvänta oss, klockan är bara tidig eftermiddag här i USA, vi kan förvänta oss fler presskonferenser under senare ikväll och under natten. Stefan Åsberg, USA-korrespondent. Tack så mycket. Det har alltså inträffat en explosion i polska staden Chewodow, bara ett par kilometer från den ukrainska gränsen. Två personer uppges ha dött i samband med explosionen. Och precis som vi har hört både från Bert och Stefan så rör det sig om att det är enligt en amerikansk underrättelsekälla så ska det finnas uppgifter om att det kan vara ryska robotar som har slagit ner i NATO-landet Polen. Det är fortfarande uppgifter som inte har bekräftats och detta rapporterar nyhetsbyrån AP om. Vi kommer naturligtvis att fortsätta att följa det här händelseförloppet och det gör vi i våra livesändningar men även på svt.se. Tack för att ni har tittat.